Es que ta, tita på den här uppgiften. Bestämdelarna, då talet 65 delas i två delar. Så att en del är 50% större än den andra delen. Så vi första, om vi säger att den första delen är x. Och den andra delen är 50% större. Så det måste vara 1,5x. Och tillsammans är ju 65. Så har vi 2x, 2,5x är lika med 65. Så 2,5x är lika med 65. Det här är ju A vi pratar med. Och då dividerar vi båda leden 65. Är med 2,5. Då har vi x är lika med 65 dividerat 2,5. Då har vi 26. Så för första, för A, så har vi 26. Och sen den andra måste vara 1,5. 1,5x, alltså plus 13, då blir det 39. Och det är ju 65. Okej? B. Den andra, jag ska inte skriva på det här sättet nu. Ni kanske förstår direkt nu. Den andra är 70% mindre än den andra delen. Så har vi x. Då har jag det första. Och den andra måste vara 1,3x. Varför det? Därför att det är 70% mindre. Så från, nej, 0,3. 0,3 ska det vara, inte 1,3. Jag ska ta bort den. 0,3 istället. Okej? Okay. Och det blir 65. 70% mindre. Alltså från 100% minus 70%, det är bara 30% kvar. Så har vi 1,3x är lika med 65. Dividerar vi med 1,3. Så får vi x är lika med 65 dividerat med 1,3. Det är det 50. Och den andra naturligtvis 0,3x är lika med 15 bara. Delarna förhåller sig 6 som 6 och 7. Okej, så har vi 6x är därmed 7x är lika med 65. Det är ju för delarna, förhållande mellan dem. Så har vi 13x är lika med 65. Dividerar vi med 13, det är ju c. 13, så har vi x är lika med 65. Dividerar vi 13, så har vi 5. Och då, det första, är ju 6 multiplicerar med 5, då är det 30. Och den andra, 6 multiplicerar med, nej, 7 multiplicerar med 5. Och då är det 35. Då blir det 65 också.